Hej allesammans och välkomna ska ni vara till en helt ny video på vår kanal. Idag kör vi in på Cubicraft igen. Pilotspelet har kommit upp videos på väldigt länge. Vänta vad det här gör. Det är näst för att vi inte har hunnit. Det har varit sovalo och vi har inte orkat. Nej, vänta, men... Vi är tillbaka nu i alla fall. Så jag, idag hade jag tänkt att köra lite, jag vet inte vad. Jag tänkte att börja med Miniwar. Jag och Josef spelade nämligen in en video igår. Men den kommer tyvärr inte komma ut. Vilken ska vi ta? Den. Så där. Den var med. Den här världen ser lite cool ut. Det är så att, ja, jag tänkte väl det. Och för er som inte vet hur det här går till så är det att det kommer att stå olika uppgifter som man ska göra. Typ hot potato. Och då är det som button. Om ni förstår. Okej, Mine War, Cubic. Okej, follow the instruction. Go. Detta. Kom igen, det här klarar du. Och då är det den som är kvar. Jag klarar det. Knock ever off. Nu ska vi liksom knocka ut varandra. Och sen om ni ser att de blir röda, desto längre... desto mer röda de blir, desto bättre tror jag de blir. Eller desto lättare tror jag de är att knocka ut. Eller lättare. Det här går bra, fan, som flög ut. Failed. Jo, snyggt. Block high tower. Okej, jag kan bygga ett 10 block högt torn på 10 sekunder. Ja, mitt är redan 10 högt nu. Och sen kan man bara fortsätta. Nej, jo. Nu kör vi. Key off the hill. Ja, Här är den på täppan. Nej, jag måste komma upp. Nej, skit också. Speed up. Wait for it. Jump in the void. Skit, jag hann inte. Amen. Keep running fast. Amen. Skit, jag aldrig förlorar för den här. Milk cow. Lyckades. Parkour and eat cake. Jag vet inte. Amen. More than two player in the arena. So what equip change? Type your answer in chat. Klippa så många som möjligt. Eller så behöver man klippa 12. Jag hinner inte, han inte. Så får man bli träffad, så dog man visst. Okej. Okej, så man ska liksom hitta en blomma. En gul blomma. Speed up. In the lead.
många jag ligger? Femmor? Jag vet inte. Ja, oh, flying to the moon. Nice. Okej, okay, det är ingen som vill fast oss mot mig. Jo. Jag vill leva där. Åh, nej, det är hot potato. Kom igen, då blir inte hotad potato. Yes. Kolla för. Okej. Åh, just det, ja. Vi ska få så stor färg som möjligt liksom. Kolla, då kan jag liksom slänga sån här potion där. Och här. Och så kan jag liksom bara fortsätta bara. Ska du ha så här stor sån här yta som möjligt. Nu är det så stor som möjligt, ja. Åh, jag klarar det. Okej, det var han som vann. Så. Jag vet inte vad vi ska köra nu. Nu ska jag köra ett jag kan köra en Skywars-match. Det var länge sedan faktiskt. Jag bara trycker här på. Nej, jag skojar bara. Den har många i sig. Så. Den. Ja. Ja. Och det blir natt snabbt. Okej, det här var ganska bra grejer. Kolla liksom. Då är den bäst. Så, så. Finns det någonting här uppe? Nej, det såg jag ju förresten. Här nere ser det att finnas en kista. Bra. Så, då har vi full armor. Jag tror jag har något guld. Så, och så. Det ser snyggt ut. Hälften guld och hälften dia. Åh! Jag tror att jag såg honom. Jag tar allting. De är lika bra. Protection 3. Okej. Ett svärd kan vara bra att ha. En pick kan vara bra att ha. Mat kan vara bra att ha. Guldäpplen kan vara bra att ha. Ja. Okej, det var något som faktiskt kom in där. Då kan jag. Nej då. Oh, tur att jag hade fyra till. Nej, jag har inga fler, säger vi. Nej, men fegis. Det var någon som fick skjuta mig. Det såg jag. Nej. Tror du kan få ner mig, va? Det blir svårt. Aj, aj, aj. Ta det lugnt. Jaha.
har inga snöbollar. Hej du. Skit. Nej. Ta det lilla lugna nu. Hej, du där. Du bad om det. Nu ska jag fiska upp dig. Men, skit. Vad säger du nu då? Ouch. Vi tar och käkar. Men skön, han har ju bättre grejer än mig. Skit. Vi får se. GG. Så. Varsågod. Jag tänkte köra en parkourrunda. Det körde vi också igår på inspelningen som inte gick så jättebra. Jag har vunnit två gånger. Jag har vunnit båda två gånger när jag vunnit vann jag eller var på inspelning faktiskt. Så det är nice. Ska vi bara vänta tills folk kommer in här. Det är denna bara. Antagligen så kommer ingen komma in. Om ingen kommer in snart så lyfter jag. Okej, jag... Nu kanske jag börjar droppa in lite. Jag får väl ta och klippa bort här. Så vi syns när jag är klar. Eller när... Sådär ja. Nu startar det. Jag ska alltid vara så som jag går. Skitdåliga. Nej men alltså, inte för OP som en. Skitdåliga. Vad var det blixtar nu i början? Oj, men varför ska alla sköva många diamanter och det kommer. Jag måste sänka ljudet. Så, amen. Mitt första diamantblock. Skön, är det någon som redan har 7 stycken? Nej, nu har jag de grejerna man vill ha. Alltså, han är ju typ hacker. Nej, men... Typ. Ja. Yeah. Ja. Obsidian, jag vet inte vad den gör, men... Jo, det gör nog så att alla blir slagna förutom... Någon. Ah, skit. Ja. Någonstans. Där! Ja. Skit. Han vinner ju bara ett poäng. Så ni får ta lite chili-filly. Sådär, den har allting som går att få. Jag är med ett diamond block. Det skulle vara nice. Ja, man blir widrad av... Frågan om det är någon random person eller om det... Nej. Ja.
ska vi köra nu? Vi kör Lucky Iceland. Lucky Iceland omgång. Så. Okej, jag ska försöka vinna. Som kommer bli skitsvårt. Loading terräng. Bra, vi kom in ganska lagom. Det är ju bra. Jord. Okej, det är jättebra. Alltså bra med lite fler XP-byggder. Kan man köpa XP-byggder och denna? En X. Det kan vara bra. Och jag har lärt mig att man inte ska hålla in skift när man gör det där för att... man köper slut på alla pengar man har. Okej, ännu mer jord. Nej, det här blir ingen bra omgång. Bara massa skit, tycker jag. Frågan är om jag borde köra inte mitt svärd. Ja, det blir bäst jag får. Nu fick jag sharpness. Nej. Brand. Oj. Brand. Det är frågan om han vill vara vän med mig. Okej, jag kommer göra lite oschysst snart, men det får ni se då. Okej. Jag vet inte om jag stavar så. YouTube. I have YouTube. Jag har kollat om han är svensk. I take this. Det här tar vi bara för att. Ni, varför kan jag inte skicka det där för? Okej. Okay. Ja. Run. Sverige. Vänta, dog han? Du dödade du min vän så kommer du få för att jag tänkte faktiskt döda honom sen, men det vet inte han om. Så han inte gör det där jag tänkte göra. Kom igen, du överlever det här Hugo. Kom igen. Jag har inte förstört. Jag kommer dö. Jag känner det på mig. Ja, där ser ni, jag kommer dö. Jag kan överleva, jag kan. Det är liv. Jag överlever nog. Så det är jag överlevde. Skills.
Alla här inne har ju mycket bättre grejer än mig. Skit. Liv. Nu ska jag faktiskt köra en teamomgång. Sen kommer jag avsluta videon. Där. Så jag ska välja något team där det inte är några andra i. För jag vill inte vara med andra. Fast antagligen så kommer jag ändå så komma med andra. Nej, inte ens länge. Jo. Två stycken blev vi. Vet du, vi kommer säkert bli. Ja, då går jag med där. Två. Blev vi två? Japp. Jag tar det. Ja. Fast det är en del som är så oschysst, så de bara tar allting själva istället. Nej, skit. Nej, vi blev fem stycken visst. Nej, fem stycken, fyra stycken blev vi. Oh, sköld. Nice. Diamond. Så. Ja, så där. Inget block kvar, nix. Okej, bra, de bygger. Ska vi se vilka vi har här. Healing speed. Okej, den. Men man kanske bara behöver två för det, jag vet inte. Nu ser jag en massa levlar också. Okej, jag får ta mig upp här för jag får med att de försöker invadera ön där framme. Japp, det har de redan gjort. Ja, jag fick det. Det är så det här man gör, ni vet. Okej, det där tar jag. Han får inte det. Jag är inte schysst. Det var inga block här nere, säger vi. Okej. Okej, men vi fick ingen pilbåge. Den kanske han fick. Eller hon. Jag vet inte. Okej, jag kollar vad jag har med för. Okej. Speed kan vara bra sen. Okej, vad gör du nu då? Ska du bara dissa mig? Schysst. Tror jag inte om dig. Nu dissar jag väl dig. Nej. Ha! Jag tror han var fem stycken i sitt lag. Ah! Skräm inte så. Okej, jag har bara två block. Och sen vet jag hur man gör. För jag tror inte man kommer lyckas att då tar man sån här speed-grej. Och så bara... Aj! Kul. Ja. Okej, innan vi avslutar.
Okej, jag tror vi ska avsluta videon här. Det va? Mm. Jag hoppas ni tyckte det var en rolig video. Mm. Lämna gärna en like. Prenumerera gärna på kanal och... lämna gärna en kommentar. Så syns vi i nästa video. Så hej då!